Kalmar FF mot Malmö FF på Guldfågeln Arena, 8338 på plats. Malmö kämpar för att kunna blanda sig i striden om medaljer och Europaplatser. Kalmar är fastgjutet i mitten av tabellen. Här första möjligheten då i 13:e minuten. Tavdic får bollen och en fin räddning. Petter Vasto, som har spelat några matcher nu eftersom Berisha är skadad. Bra räddning, Vasto. 10 minuter framåt då, 23:e minuten, och Kalmars första möjlighet. Boll fram till Måns Söderqvist, och han får ju på ett fräsande skott där. Men den går ju strax utanför Johan Dahlins vänstra stolpe. Ingen riktig karaktär på matchen så här långt i första halvlek. Jämnt spel, och nästa möjlighet då Malmö. 5 minuter innan pausvilan ska Jimmy Durmas få ett bra läge. Där tar han mot bollen och får till ett sådant där studsande lurigt skott strax utanför. 0-0 inför den andra halvleken. Men då skulle det blixtra till med två snabba mål. Vi börjar med en Kalmarhörna då, Tobias Eriksson. Och här ska Ricardo Santos få huvudet på bollen, och det är 1-0 i 66:e minuten. Ricardo Santos som kom in i början av andra halvlek nickade in sitt 6:e mål och gav Kalmar ledningen. Stort jubel på Guldfågeln Arena, men inte särskilt länge. Ett lag brukar ju vara sårbart när man just gjort mål, och det skulle Kalmar få erfara. Nästan direkt på avspark då så kommer Malmö i en attack, och bollen till Hamad där. Först Ranego, och sen Hamad får till ett skott upp i det taket, och den kan inte Petter Vasto nå, och det är kvitterat. Hamads tredje för året, och 1-1. 1 minut och 36 sekunder mellan målen på Guldfågeln Arena. Snabbt replikerat Malmö FF som tog över matchen nu mot slutet. Och segermålet skulle komma i den 82:a minuten, och det var en frispark som var upprinnelsen. Vi ser Jeff Robin där, och Kalmarspelarna trodde ju att det skulle bli ett inlägg, men Robin provar en ny variant och den var inte så tokig. Jimmy Durmas får en härlig träff, och det är 2-1 Malmö FF. 82:a minuten, Durmas fjärde, innebär att Malmö tar 3 nya poäng. 42 nu i tabellen, och MFF har ju fortfarande 2 matcher till godo. De har spelat 26 när övriga lag har spelat 28. 2-1 till Malmö FF på Guldfågeln Arena. Kalmar kvar på 8:e plats då med 38 poäng.